God förmiddag alla kastnördar. Idag är vi i Rådasjön. Det blåser. Det är en frisk sydvästvind, men här är det ganska hyfsat. Och ungdomarna är där borta och segeltränar. Och där står Thomas. Jag har just introducerat honom lite att han kan prova att kasta lite med vänster hand. Och vad gör han då? Jo, det är rollkast som vi började prova där. Och han tycker det är väldigt, väldigt avigt. Och det kan jag hålla med honom om. Och där kommer en simmande där ute, säger jag. Men som sagt, var det, efter ett tag när man har gjort det här ett antal hundra gånger så är det inte så avigt längre. Han börjar få till det här rollkastet. Hyfsat, han har inte gjort det förut så med vänster hand. Men nu har han snart gjort kanske 50 kassen. Den började sitta och ganska hyfsat, men det tar lång tid ännu. Men som ni ser, det blåser bra här. Men här är jag ju lite i alla fall, men skulle vi vända oss om och kasta med våran högerhand, då blir det upp mot vinden där, så att det blir det tufft. Men som sagt, det är fullt kastbart och vattnet är varmt och skönt, så att det där är okej. Okay. Thomas, det ser skapligt ut, Thomas. Tycker jag. Ja, exakt, så är det, ser du. Men man måste börja någonstans i alla fall. Och Thomas är läraktig och nu har han sitt, var det 11,9 fot, 11,9 fot va? Det var väl något sånt, 11,6. 11,6, så det som heter GAS, Göran Anderssons signatur, en 8. Och där har han hängt på en, sa du 550, sa du Thomas? Han tyckte väl själv att den kändes lite tung, men för mig var det inga problem och spöt orkade utan vidare. Men det han började med var alltså en spets som bara var 7 fot och det är lite kort. Totallängden då blir, linan är 6. Klumpen är 6 och så 2 meter, det är bara 8. Det är lite kort för ett sånt här spö. Så nu har vi satt på en av mina 12 fotspetsar och genast blir det mycket, mycket trevligare. Och vi började med en hardyspets på 12, flythover. Det kändes lite för tomat, lite kämpigare eftersom den sjunker undan. Så nu har vi bytt till en ren flytspets på 12 fot och nu är det betydligt enklare här, så att nu nutter han på här. Det är lite trevligt. Så nu ska jag i och kasta. Jag har kastat med min Skytorch 11 fot klass 3. Mycket trevligt. Den har jag hängt på en OPST. Men lite kort, kanske 4,10, men där satt fick jag också sätta på en 12 fot spets. För att få upp lite längd på lina då. Nu ska jag gå i med en andra B-switch. En 11-fotare, en 5. Ska sätta på en 300 grain på den. Ska vi se hur det fungerar. Men det blir säkert fint. Ja, tack gott folk. Det var dagen lilla filmsnutt.